om 5 minuter. 5 minuter till start. Ett, två, kör! Det börjar med galopp för nummer 1, Voodoo Face. Där invändigt då nummer 2, Elp Angé. Utvändigt finns nummer 4, Tileman. Längre ut kommer det 7, Lonesham. Noterat galopp i inledningen även för 6, Candy's Frontline. Kvar i tredje spår genom den första svängen, nummer 7, Lonesham. Framme som tvåa i andra spår, nummer 12, Trumpy. Då följs av nummer 5, BVT Falcon. Lägger ner i andra spår, 11, Twigs Honor. Kvar i tredje, alltjämt 7, Lonesham. Det är när vi är på väg upp för att passera 500 meter. Kommer till halvvarvet på kilometertiden, en 14,5. I rygg på ledaren 3, Hot Amalite Sisu. Trea på innen är 8, Mayen Dovra. Invändigt längre ner 10, Miss Nefertiti. 2, Elp Angé där framme i täten. Med 3, Hot Amalite Sisu i ryggen. 4, Tileman finns i andra spår. Följde bakom av nummer 12, Trumpy. 5, BVT Falcon. 11, Twigs Honor längre ner. Det är när vi är på väg upp till 1000 meters passering. Varvet där på... Ja, det är jämnfart, en 14,5. Varvet återstår, då provar ifrån kön nummer 9, Canzone. Ut framför då nummer 11, Twigs Honor. Ut framför den då i sin tur nummer 12, Trumpy. Tvåa i tredje spår, 11, Twigs Honor. Det är när vi ska uttappa den sista bort till långsidan så har vi nummer 2, Elp Angé, där framme i täten. Får nu 12, Trumpy på utsidan. Bakom de här följer 11, Twigs Honor. Där bakom nummer 9, Canzone. Det är läget här med dryga 500 meter kvar. Här kommer 11, Twigs Honor. Upp utvändigt om nummer 12, Trumpy. 9, Canzone med draget där bakom. Följde sin tur av 5, BVT Falcon. Nummer 11, Twigs Honor med ett övertag på 12, Trumpy. 9, Canzone smyger det bakom. Likaså nummer 5, BVT Falcon. Så galopperar i ledningen med klart grepp 11, Twigs Honor. Galopp för Twigs Honor, invändigt Trumpy. Här kommer nummer 9, Canzone, 5, BVT Falcon. Står och väger här med 100 meter kvar. Längst ut kommer 5, BVT Falcon. Som följs av nummer 9, Canzone. Vi har 5, BVT Falcon. Diskvalificerad nummer 11, Twigs Honor. Lonesham. Ordningsföljden 5, 9 och 7. BVT Falcon är uppfödd av Hagalund Trotters och i Finland ägs av Pekka Saarinen, tränas av Katja Melko. Jorma Kontio körde till segern, segertiden 15 och 1.